Tycker du ditt gymnasium var så inflytande i ditt liv? Nej. Alltså grejen är den, jag tycker att juridik är jätteintressant. Alltså verkligen. Men jag visste nog redan där att jag inte skulle jobba med någonting om det. Men jag önskade typ att jag hade valt någonting annat, helt ärligt. Tingvalla gymnasiet var sämst. Jo tack. Har du också gått där? För att komma in flera stycken så var jag på Tingvalla och fattade ingenting. Fint smink, tack så jättemycket. Men det är nu idag, nu får jag inte... Just det, jag vill rekommendera en sak. Igår, jag var på Stadium. Ni som är hijabis, som gymmar eller kanske vill ha nice kläder. Jag har ju svårt att hitta bra liksom så här träningskläder eftersom jag är så lång och jag vill ha liksom så här lite oversize. Så jag köpte den här. Jag handlar ju på här. Så jag köpte den här. Den är enormous. Så man kan liksom, du kan även ha, det är liksom en college tröja, så du kan ju liksom ha den bara så här till jeans eller kostymbyxor och ett mjukis. Och sen så köpte jag en vit t-shirt bara. Så rekommenderar jag att gå dit på ren om ni vill ha grejer. When did you revert to Islam or are you born Muslim? I have reverted and I did it the second of you last year. Hade jag fått välja hade jag inte gått på Tingvalla. Nej, jag fattar det. Men alltså, vad läser du för någonting? Du vill inte svara på det, eller? Pepsi eller Fanta? Fanta. Men nu är ingenting utav det. Because they support Israel. Why are you beautiful? That you need to ask my parents. I can't answer. Jaha, förlåt, jag såg inte. I didn't see att du skrev ekonomiprogrammet. Vilka lärare hade du? Då hade inte du Anders. Anders var juridik. Eller, hade du Margareta då? Har du på dig hijab när du själv hemma? Nej. Jag har på mig hijab när jag ska visa mig för andra som inte är mina mahram. Alltså Margareta, hur mycket kämpar hon upp för den där trappan varje dag? Alltså jag dog. Det var en gång jag var försenad. Och så bara hör jag, du vet den där gamla hissen. Så hör jag henne, för jag gick i spiraltrappan här för mig. Så hör jag henne, står i hissen och bara, hallå, hallå. Jag dör. Alltså gud. Jag har varit muslim i snart 8 månader, så inte ens ett år. Nej men, ja, jo. Vilka lärare hade du med? Alltså jag har typ glömt, jag hade ju Helena. Nej men säger jag, inte Helena, Margareta. Och sen hade jag Anders. Anders var jättespeciell. Vad hette han? Mats. Kommer du ihåg Mats? Hoppas att detta är kränkande. Men något av det jag tycker är vackrast med hijab är att man fokuserar mer på ögonen. Det får man ju tycka om man vill. Det är inte kränkande. Varför skulle det vara kränkande? What do you do for a living? At the moment I am studying. Thomas. Vänta, vem var Thomas? Thomas. Gud, vem var Thomas? Jag kommer verkligen inte ihåg det. Om islam är så fri, varför flyr muslimer till kristna länder? För att västvärlden bombar deras länder. Jag läste upp mina betyg bara. Ska jag göra lite kaffe, tro? Nej, jag har inte skrivit högskoleprovet. Alltså jag funderar ju typ på att göra det. Men grejen är så här, jag tyvärr, alltså inom skola, alltså så här, plugg och sånt, jag har inte bra självförtroende. Så jag har ju alltid varit så här, ska jag betala pengar för att fejla?
för att misslyckas. Jag bara, gör folk det? Varför ska jag göra det? Men det är så här, jag har förstått att det är väldigt bra att göra. Jag har ett land med religion, jag har ingen aning. Det är folk som tror att jag har liksom helt plötsligt inte, eller tror helt plötsligt att jag inte är sändig längre. För tydligen bara för att du byter religion så ändras din nationalitet också. Men vilken inriktning till? Alltså just nu, jag fick inte gymnasieexamen, så jag håller på att läsa upp mina betyg bara för att få det. Men jag tror att jag ska, jag vet inte vad jag vill, alltså jag ändrar mig hela tiden. Men jag vill typ bli hudterapeut, tror jag. Nej, jag har inte, har du hijab om du är nära vänner och sånt hemma? Om jag har en vän, om jag är hos min vän, alltså så här, tjejer, så har jag inte på mig hijaben. Eller om de är hos mig. Det är svårt. Ah, ja, jag har förstått det. Bättre att 0-1 på högskoleprovet än inte gjort det alls. Är det så, Marie? Eller ja, det fattar jag. Jag förstår ju från min studievägledare att det är bra att göra det. För om jag har, om det är en till person som har samma betyg som mig, poäng, eller vad man säger, så vad heter det, om jag då har gjort högskoleprovet, så kan det vara så att jag kommer in på programmet för att jag har gjort det. Och det är positivt. You can find video in my TikTok why I'm a Muslim. Eller säg wallah, du är muslim. Wallah, jag är muslim, vadå? Jo, jag gick klart. Alltså jag fick bara inte examen. Alltså jag, vad heter det, jag fick bara studiebevis. Vad här med värmländskan? Den är helt borta. Alltså jag har aldrig haft värmländska direkt. Helt ärligt. Alltså jag vet inte varför. Min mamma och pappa och sådär, de har varit såhär, du pratar inte värmländska. Jag bara, nej. Alltså jag har typ aldrig gjort det. Och grejen var den att jag flyttade till Stockholm samma år som jag tog studenten. Och då pratade jag såklart lite mer. Men du vet att folk fattar typ inte vad jag sa ibland med vissa ord så här, så de var så här, det blev typ att jag ändrade min del eller drog bort lite av ämnesken typ. Vad läser jag på gymnasiet? Ekonomi, juridik. Nej, men alltså det var så många saker som inte folk fatta. Alltså typ så här, visste du det? Att folk, när man säger så här, när man blir skrämd, då säger jag, oj vad jag skvatt. De bara, va? Eller jämnt och typ sånt där. Jag bara, jag skrev på toba. De bara, vadå jämnt? Ska du vara borta hela tiden? Jag bara, nej. Alltså så här, nej, nu bor jag i Västerås. Jag flyttade till Västerås för snart 3 år sedan. Men jag vill flytta tillbaka. Bor du kvar i Karlstad eller? Nu vem du är, än är, ingen aning. Varför vill du se ut som en arab? Det visste jag inte ens att jag ville. Varför ville, vad är det som får dig att tro att jag ville göra det? Hur gör andra som... Vem har fått mig till att konvertera? Jag själv.